Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med Figgen. Och mig Akai. Ja, som ska köra lite gangbis. Vi får hoppas det går lite bättre idag. Det har ju hänt en sak. Ja, jag har egentligen gått och skaffa en kontroll till. Till, så nu är inga dåliga bortförklaringar. Exakt, ja, vi kör så där. Oj. Ja, det är ändå jag som är player 2. Du är player 2, så du är blå då va? Ja. Eller är du röd? Ja, jag tror jag. Du har sombreron. Ja, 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 snygg hatten. Problemet jag har är ju att det jag inte kan kontrollera. Så att jag är röd, nej? Nej, jag är röd, jag är... Jag är sombreron. Men, du, jag kan inte kontrollerna! Nej, du, skyll på det du. Ja, men det lär väl snart. Ja, men... Smaka på den här du. Men alltså, du kan ju inte komma hit och fuska! Sådär ja! Sopar vi rent det här golvet. Ja, du, jag ska sopa av dig din jävla hatt, alltså. Mm. Jävla stropp. Jag ska möblera om ditt ansikte till en jävla IKEA-möbel med dålig hållning. Med dålig hållning? Nej, men var det du... nödvändigt? Ja, men varför kommer du upp för det? Så... Nej, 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 nej. Alltså, du kan ju kontrollerna. Nej, det är ju fusk. Fan. Ja, men släpp mig. Ut med soporna! Ut med alltså, skiten! Ut med skiten! Jag får inte en chans att se vad det är för jävla kontroller på det jävla spelet. Så ja. Vem är det som är här i den här ringen? Jo då, det är Akai, så är det. Du, herra Akai, du ska fan bara låta mig vara. Du vet, det luktar så inåt helvete med taco i den här ringen alltså. Du sprider. Oj, oj, vad gör du här nu? Gör du dansen? Jag vet ju inte hur jag ska göra. Det är fusk. Jag ska slita av den där hatten. Jag ska stoppa den i mun på det. Så. Det ska du göra. Där har man ju tagit den så. Och så... hur... Liv... Ah! Nej! Nej! Jävla... Fita... Tequila! Chihuahua, whatever. Du, jag ska ta den här... Nej. Jaha, där går du och rycker lite. Fan vad du flyger! Fan, ät det här du! Jävla... taco. Oh. Nej, vaff! Skriv gärna förslag på fightingspel också vi kan köra nu. Ut då! Jävla ja, gubbe! Ner dig. Ja, men du. Nu gör vi sådär. Nej, men du. Nej. Åh, hej. Hörru du, vem? Nacho Grande, helvete. Nacho. Ät upp en nacho här nu. Ja, du ska få smaka en jävla scones rätt upp i brunögat. Ja, du är ju faktiskt någon mexarsnubbe här nu. Alltså. Ja, du ser ut som en jävla engelsman. Vadå då? Akta tratten, säger du. Malen. Jag ska mala. Nej. Alltså, var... taco fesh. Nej. Hatten först. Nej, fy fan. Det är som en orm, vet du. Nej, jag blir förbannad. Mm. Du kan kontrollerna bättre. Sprillans ny dosa, ja visst, det exakt. Har jag. Du fick den, jag får den slitna dosan. Slitna, du vet, du ser jävligt sliten ut kan jag säga. Ja, hur går det för farbror? Akta så inte farbror trillar ner. Nej. Ja. Ja, så där, tack så mycket. Fan. Ja, det var skån smet av dig. Smet? Ja, smet. Vad annars, hur gör... Åh, hur gör du scones? Ja, de är, jag värmer dem bara. Du använder alltså ingen smet om du bakar scones? Kom här. Så ja. Det där vill så, inte du svara ja, så, på. Så gott. Natti natti. Ja, det är bra så ja. Fy fan. Haha, du vet... Nu har du en handkontroll. Spelar du bättre eller? Nej, det gör jag. Nej, inte för att jag är inte van vid ja, kontrollerna. Snacka bullshit. Du är så fylld av shit. Du är så fylld av taco. Du ska få jävla mild sås står i pannan. Varför la han sig ner nu bara? Nej. Hej då. Du, det står bottenvåningen i pannan på det. Ja, du ska få jävla källarvåning snart. Skulle man kunna inte... Tänker... Den är ju där. Jag bara lurar dig.
Ditt as. Fan, men jag fick katten i alla fall. Ja, den får du på köpet. På köpet. Ja. Du har säkert någon fånig sån här säljmelodi också. Den får du på köpet. Du får som ber på köpet. Ah, du är så dålig, du är så dålig. Ja, men jag kan ju inte kontrollera. Jaha, är det björne? Nej, det är inte björne, det hörde du väl. Snigel då? Nej. Jo. Men du, ditt skabbbarn. Skabbla. Oj, plus för mig, för mig, noll för dig. Och du, så, ut med soporna. Nej, du, säger du. Bosse Lasse. Du ser ut som någon jävla präst. Fan! Skit! Jag fick din hatt. Den hatten har tryckhänter. Ja, så det har den. Jag tycker den ser ganska rund ut. Jävlar, jag öppnar bakdörren. Och... Nej, jo, nej, jo, hej då. Nej. Jo. Fan, och förlora på det där. Du hade ett liv kvar. Det är så dåligt. Nu kommer bilarna, tror jag, va? Jajamensan. Kom, kaj. Vet, du har så stor hatt, nej, vindfånget, bara ta tag i dig. Åh, vad tur du har, vad tur. Där ja, där ja, rätt under bilen. Mosa vad kaj. Ja, hur tänkte du nu? Va? Ja, att att jag håller jävligt fast just nu. Det gör det, ja. Du vet inte vad jag håller i mig. Da. Fan, jag visste att skylten skulle komma. Kolla här då, upp. Det var inte. Får vi starta här igen? Ut med det. Du är så ostabil. Du är som jävla... Nej. Hej då! Nej. Jag ligger ner. Nej! Vad fan kom du? Stopp! Va? Jag tänkte inte på den ens. Nej, där fick jag egentligen en vinst. Ja, nu ska vi i Skånsfabriken här. Ja. Vad hände där? Ja, var det omstart? Var det inte giltigt alltså? Nej, det var du som trycker. Nej, jag trycker ingenting. Nej, det är som vanligt, du trycker på något in i Skånsbutiken här, vet du. Nej, du. Nej, vakna. Hopp. Ja, men du. Den där hatten känns som den rädd. Så ja. Nybakt. Ta lite smör på din hatt där. Det gillar vad jag ska stoppa upp din hatt så att... Jag ska fylla din hatt med smör och doppa majs i den. Jag vet inte vad. Majs? Ja, men det var det enda jag kunde komma på så jag kan äta... I med det, din nej. Jäkla... Alltså, kan han gamla hoppa upp? Kärrböna. Det där är slagen. Bonk. Mm. Nej, inte... Nej, men du. Nej. Det är bandet för dig, du. Jag försöker lista ut kontrollen här, så då. Får jag en... Nej, så hänger du kvar. Hörde du, det gamla... Men vad gör du? Fan. Kolla, så där gör man. Vila lite. Du ser lite trött ut, eh? Det ser väldigt... Är jag lyfter då? Ja, just det. Du måste göra ett lyft. Ja, det är tydligt. Men... Aj! Alltså, jag vet ju inte hur jag lyfter dig. Fan. Så. Sopnitt kast. Fy fan. Bränd tacofärs. Gillar du, va? Det är så du vill ha din tacofärs. Ja, helst upplagd i din sombrero. Nej, vad fan? Bränd britt. Britt? Ja, britt. Alltså engelsman. Ja. Vad fan trodde du, Britt-Marie? Jag säger inget. Bränd britt. Hörru du? Nu gör du så här igen. Du, jag tror du har blivit skelugd på gamla dagar. Du ser fel. Du, är det någon som ser fel så är det du. Så där, ja, nu ser du. Kom, si, hopp, si. Ja, men vad fan? Du har ingen styrka kvar. Jag vet ju inte hur jag kastar. Nej, för du är så dålig. Du är en dålig tacobärare. Tacobärare? Jag bär väl inte tack. Vem är dålig nu? Släpp hatten.
Hatten? Hatten? Hattifnatten? Hattifnattidatti? Nej, men du. Och då tar vi tag i hatten. Åh, vad tur du hör. Du var när jag kastade spel. Så jävla gött. Jag visar att Akai är stark i det här spelet. Ja, det är tydligt där. Mm. Den här gillar jag faktiskt. Där var jag. Vet jag, jävligt många vinster nu, vet du. Ja, jo. Oh, där kom du ner som i jävla höna. Åh, oh, du är så dålig! Så gör du samma sak. Ja. Fan, jag hoppar ju inte ens. Det här är James Bond-banan, tänker jag. Den skulle kunna vara med i en riktig actionfilm. Upp, oh. Jag bara skojar, hejdå Kai. Fan, jag hoppar ju inte ner nu. Ja, jag tar en tur, ja. Jag tar en tur. Nej, men släpp, jag har fastnat. Okej, jag har fastnat. Fan. Jag sitter fast, Kai. Jag sitter fast. Det är lugnt, jag väntar på det här nere, ser du. Nej. Fan. Akta så du inte blir trötter. Så, kolla här, hur snyggt jag håller. Det där var väl kanske inte det snyggaste. Akta dig, Akai. Ja, nu är det... Jag väntar på dig här. Kolla vad snyggt jag lägger mig. Kolla. Oj. Go surprise, motherfucker! Vad sa du att? Fan, dö. Ta dö. Du är riktigt god hattsylt, det jag är sugen på. Hattsylt? Hur gör man hattsylt? Jo, det ska jag berätta. Man gör så där. Sen ska man bara sockra Nej. Upp dig lite. Hör du socker, Conny? Nej, vad fan? Hör du socker, Conny? Låt mig vara. Låt mig vara socker, Conny. Ah, vad fan är smock? Nej. Ja. Vakna! Nej! Det är så jävla Det var roligt om du hade killat fast dig där. Du, din mage kurrar, hör jag. Ja, det gör. Mm, du är sugen på taco. Ät det här, jävla snorlåska! Halleluja! Vad fan! Jag vet inte hur jag håller mig upp. Ja, det här måste jag greja till här nu. Kom igen nu då. Vad tur du har. Du har ju sån tur också. Fan, jävla skit. Du har ju sån tur. Tur? Skill? Din avgång har passerat, Akai. Släpp mig. Ditt gutta. Nej, men vad fan. Jag fattar inte hur du får in de här slagen. Jo, det är kalla skill. Hej. Men vad fan, släpp mig. Men är du dum eller? Är du helt köttad i huvudet? Hej. Nej, men inte killas. Inte killas. Nej, bye bye. Fan. Fan, jag blir så trött. Du kan väl dö. Jag dog. Ja, men du drog ju med mig i fallet. Ja, det är väl så det ska vara. Lille hen. Ja, du ska inte lilla mig någonting, säger du, lille vän. Ja, men alltså, jag förstår inte. Så, nu jag går och handlar lite. Eller du, ta en kon. Konar det lite, konan. Konan barberar henne. Höpp! Ta en till. Men alltså, Jag blir så stressad. Och måste. Nej, men hörru. Nej, vad gör jag? Dålig. Ja, det är lugnt, jag fixar det. Den här gången stoppar jag ner dig bara i hålet. Ja, det gjorde du sist också. Men du. Nej, men du. Lilla nej, Kai. Nej. Fuck. Hur var det? Lilla koner? Jag vet inte riktigt dock jag tar upp dem eftersom jag inte riktigt van med kontrollen. Okej. Okej. Jag har ju lyckats kommit upp. Okej. Fan. Det här var min vinst. Nej, det var det inte. Jo, det var min. Nej, du ser ju tydligt att det var jag som vann. Tummen upp, för det var min vinst.
Din jävla fläktspektakel. Ska få din jävla slips och fastna i den. Nej, men... Strimlig primlig. Så ja. Da da da. Da da da. Da da da. Du, det där är ingenting du. Jaså, du är lite rebellisk. Fan. Där kan du stå. Det ser lite svajigt ut. Jag försöker kontrollera det här. Jag backar lite här. Nej. Du, det här klarar du inte av. Golvet. Golvet. Nej. Fast ifall jag hoppar upp så flyger jag. Fast jag vet ju inte när fläkten stannar. Nej, det vet jag inte. Du, det här är att vara proffs. Det är något som du aldrig kommer klara. Den här kontrollerade posen jag har. Så nu måste jag ju vänta tills fläkten startar. Nej. Ska du? Jag håller fast. Vad ska du göra då? Så. Vad är grön? Nu ska vi se. 1, 2, 3. What? Där kommer du, ja. Åh, det är det snyggaste jag gjort. Nej. Ja, det var snyggt. Sen gick det åt helvete. Ja, det där, du kommer aldrig klara det där. Aldrig. Så att jag ska göra likadant eller vadå? Nej, du kommer inte klara att lägga det där som jag gjorde. Du lägger det där på någon jävla, men vad fan? Jag chillar, vet du. Chillax. Ja, jag tar och lägger mig här. Men du måste ju ner. Ja, men... Sådär, jag blir lurad. Jag blir bara lurad. Jag var inte lurad. Jag visste väl vad jag gick in på. Ja, nej, jag gjorde du lurad. Jag ska fan smacka till där. Så jävla tratt. Du, jag har en riktig... Jävla knogjärnsmörgås här. Men jag har hittat ett mynt. Guldmynt. Ner här, jävla stjärtapa. Jag sitter fast på hatten. Nej, låt mig ta hatten mot henne. Jag tar den. Vad tänkte du där då? Ditt rumphål. Vad fan, gå och dö. Men... Nej, inte till dem. Ah! Så dålig. Fy fan. Åh, jag är verkligen bäst på det här. Nej. Jo. Oh. Oh. Ja. Det är lugnt. Det kommer en leverans. Jag gör så här. Tycker inte du ska göra någonting. Vi lättar lite på vikten. Sådär ja. Ja, du gjorde ingenting. Jo, du får det blev låta, lite ostabil. Låta som det är din jädra förtjänst det där. Det här är det. Nej, men vad gör han? Vad gör han? Gör han? Det här var jobbigt läge. Jag vet ju liksom inte hur jag ska hantera det här. Jag väntar här. Nu blir det krossad. Hej då! Fan! Är du någon form av Spider-Man eller? Nej, det är in i den andra. Ja, jag försökte du att sitta där du. Hur är det med Spider-Man du ska få? Tror du att du är någon Spider-Man? Du är ju min Robin. Va? Sån här på det tunt. Naha! Hatten av! Plus igen för mig. Du, hela dig ska av. Fan! Tack. Du fick mer styrka utan hatt. Ja, jag vet. Jag är så trött på dig. För du mors lilla Olle. Kolla hatt igen. Hatt i fnatt. Du vet vad det innebär. Det blir ilskan. Oj, oj. Ilskan! Du är så klen. Ja, jag fick ut dig i alla fall. Jag fick ut dig, det är väl det viktiga. Jag har mer vinster än dig här i det här gamet här, så du är... Jag kan hjälpa dig med det. Kolla, hatt nummer 3. Och en till vinst för Akai. Att du bara kan gå och dö någon gång. Där, ja. Jag har en liten äldre kontroll också, så att den är lite mer sliten.
Sliten, hela du är sliten. Du är 3 år mer slitnare än vad jag är. Vad det... fan, det är halt där. Varför har du inte sandat? Nej, jag har inte sandat. Det var ditt jobb för kvällen. Jävla. Har du inte sandat? Jag vet att det är blött där. Ja, det är hav under. Såklart det är blött. Ska du försöka med någon typ av luris nu? Du är så dålig. Tänk, du hade typ öppet mål. Och du är... Du använder det och väntar till rätt läge. Man får inte vara för het på gröten. Det handlar om lite strategi och taktik också. Nej, oj, nu kollar jag på fel gubbe. Du, jag ska göra en jävla sombrero och boy av dig, alltså. Men... Det säger du. Hörru, sluta härja runt där som en gammal möglost. Åh, vad skönt. Nej, men ta upp han då. Åh, hej. Jag vill inte komma för den här kanten om du vaknar. Nej, exakt. Nej, inte där. Vattnet kommer nu. Ja, men du. Kom igen. Fispussar du ner mig. Bara småsparka lite. Bara små, nu jävlar. Du vet, det här är äntligen en Akai vinst till. Jag känner det. Det känner jag. Jag känner mig att du måste svalkas lite. Men vakna då, Tord! Jag vågar inte komma för den här. Jävla skalbagge. Nej men, Tord. Nej! Oj, vem är dagens Tord? Dagens Tord i samarbete av Akai. Du är Tordis. Ja, men... Tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar. Hur mycket vann Akai med egentligen? Han är så jävla kaxig, vet du. Det tog ju den här rundan innan jag ens var i närheten av att fatta kontrollerna. Men sluta, att folk ska tycka synd om dig. Alltså det är... De behöver inte tycka synd om dig, det är ju bara ärligt, eller hur? Mm. Grejen är att du har jobb och var gamer. Medan jag har ju ett riktigt... Du har haft typ 10 sådana här matcher att lära dig kontrollerna. Det har inte jag. Jag måste ju byta kontroller stup i kvarten för att du vägrar spela med någon annan än handkontroll. Ja, det är för jag är gäst. Ta din jävla hatt och dra, alltså. Hur går det, tycker du? Gör så här. Ta dicken, vet du. Den funkar alltid. Vad gör du med slipsen? Du stod och höll i slipsen. Ja, men alltså, du får ju inslag. Jag förstår inte. Men att du är så jävla baktung. Så ja, ut med skiten.